Du säger till Mattias, jag ser inte. Skjut du till höger, jag i mitten. Nu! Ja, men nu har vi jagat vår första dag skarv båda två. Det har ju varit otroligt roligt. Ja, det här är ju... Jag jagar mycket fågel, men det här är kul. Ja. Kul på riktigt. Alltså, vi hade ju precis då tre stora grupper som kom från långt håll, varav några ville komma ner och gosa lite med oss. Och det fick de göra. Ja. Men vi har väl kommit fram till att vi har väl typ fem punkter som kan vara väl värt att tänka på om man själv vill testa den här jaktformen. Ja, men eftersom vi inte själva har gjort det innan, och så det är ju egentligen med Mattias hjälp här som vi kan komma med lite tips. Men om vi sammanfattar det så var det ju ett, hur man väljer plats genom att man får åka runt och spana. Ja, där det finns, när man ser skarv, där det är mycket vitt bajs. Ja. Två är ju att man ska ju använda onekligen såna här vättar, och det är de här siluetterna. De är ju enkla, det är ju träskivor som är målade. Och de ska man ställa mot vinden och mot solen. Ja, för att de ska imitera att de torkar vingarna. Exakt. Tre, så är det ju val av ammunition. Ja, för det har vi märkt att de är hårdskjutna. Ja, och det behövs lite snabbare och hårdare laddningar. Något större hagel. Vi har skjutit med femmer, 36 grams laddning och ettor då. Och båda funkar. Ettorna tar ju lite bättre på längre håll. Ja, men de är å andra sidan svårare att träffa med då. Vad ska man mer säga? Ja, det kan ju vara bra att ha en båt. För att det blir ju vissa skadeskjutningar var som man vill eller inte. Och då är det ju schysst att kunna åka ut snabbt och avsluta såklart. Ja, det är ju nästan ett måste. Ja, men det hade inte, det hade inte känts bra om vi hade blivit släppta i land här. Och nej, det hade bara, inte vi hämtar er om fem timmar, ha så kul. Ja, men då hade du fått sluta ganska snabbt. Ja, eller simma. Det är inte etiskt. Ja. Ja, och vad mer? Säg till folk ni träffat att ni jagar skarv, för då får ni mer high-fives än man nu har fått. Ja, vi har fått så mycket kärlek av lokalbefolkningen här. Det är helt otroligt. Hur går det? Hur många har ni skjutit? Lägg av! Vad bra! Alltså, jag kom in i hamnen och ska ta lunch. Wow! Vi bjuder. Ja, alltså. Nej, tar inte. Nej, men alltså, det är ganska enkelt. Vill ni bli skärgårdshjälte för en dag, jaga skarv. Ja. Punkt. Och nu tror jag att vi kanske får besök. Ja. Kommer här när den flyger högt som fan. Det är två. Nu. Vad fan, den där såg jag inte ens.